Har du missat de tidigare avsnitten av den här säsongen av Bränd? Klicka här. Jag har ingen aning om vad du är någonstans. Nej! Där var jag. Ja, cirkeln. Är du där? Var... Oh, ja! Jag var rädd, kom igen. Tog du? Nu börjar vi. Hej och välkomna till den kanske sista videon i första säsongen av Bränd. Jag kanske förnedrar. Du kanske förnedrar mig, ja. Jag har ju 4 bokstäver som alla vet. Och jag har 0. Du har inga. Vi får hoppas att du får 2 bokstäver. Om jag vinner första matchen i Pokémon här, då är säsongen över. Då är säsongen över. Men precis. Och så jag är, får så... inget pris, det är det värsta. Du kan få en kram. Men vi kommer aldrig träffas. Jo, säkert. Guldtuben, där träffas vi. Ja, sen är det väl säkert någon Splay Gaming skit någon gång. Skitsamma! Vi vill inte komma till DreamX. Okej, nu går vi på andra ämnen här. Så. Ja, precis. Här är ett stort jävla hål här där jag är nu. Men det ska vi inte prata om nu. Vi ska inte prata om stora hål just nu. Vi ska prata om vädret faktiskt. Vi ska snacka om, så som det kommer gå till idag. Kolla, jag dansar. Yeah, man. Så som det kommer att gå till idag är att vi ska köra 2 matcher. Men, eller kanske en. Men om Oliver vinner den första så blir det bara en. För då har jag fått min sista bokstav. Men vinner jag den första matchen så blir det en till. Och då kan han fortfarande vinna hela säsongen. Men, han måste vinna båda matcherna för det ska bli en till episod. Precis. Jag måste vinna båda matcherna för att det ska bli en till video i första säsongen. Men det här kanske sista videon ser jag av mig på den här kanalen. Ja, det kommer säkert något annat någon gång. Ja, fast det är fast bra tag. For now i alla fall. For now. Så som vi kommer göra är att vi kommer inte ta våra Pokémon som vi redan har. Utan vi ska gå ut på upptäcktsfärd och fånga nya Pokémon. Och för varje Pokémon vi fångar, alltså jag bestämmer, vi kan säga att jag bestämmer första stället, alltså... Jag är så dålig på att förklara. Han bestämmer första routen vi ska gå och fånga en Pokémon och nästa ska jag bestämma. Ja, vi ska fånga en ny Pokémon på olika ställen liksom så där, så då blir det lite intressant. Jag kan väl börja säga en route eller något ställe då. Yes sir. Jag tror att du har en Flyman på dig. Flyman. Ja, men jag har, ja. Åh, vad ska vi ta? Jag kan inte Kalos. Den här inte Kalos, va? Den här regionen. Ja, precis. Kan inte den här regionen, tyvärr. Vi tar... Och vi kan ju säga det också att båda spelar Pokémon X. Så ingen har så här Y eller något. Så samma Pokémon finns. Jag tycker... Jag köpte bara X bara för att spela med dig. För det. Jag vet. Vi kan flyga till den här Camphreer Town. Det är typ där man kan breeda, va? Ja, om man går till vänster. Men vi ska gå till höger. Vi fångar här. Och jag måste bara säga det att vi kan inte spela in Olivers skit. Så ni får titta på mitt bara. Jag tycker dock inte att vi ska avslöja för varandra vilka Pokémon vi fångar. Jag möter min första nu i alla fall. Ja, men jag håller på att försöka fånga. Säg inte vilken det är. Jag kan inte uttala så, nej. Okej. Så du hade redan börjat. Ja, just det. Jag har med mig en Pokémon i level 100 nu för att... Fast den får vi ta bort sen. Jag vet. Men jag har med den för att kunna flyga runt. Jag har fångat en Pokémon nu. Oj, jag har en Master Ball. Okej. Okay, använd den! På en inte på den här jäveln. Den här Pokémon har jag aldrig fångat än. Så... Jaha. Vad tråkigt att jag fick den här som första Pokémon. Jag ska bara typ döpa... Vi döper dem också. Det är ju kul. Jag tror du kommer garva när du ser detta namnet. Jag hoppas väl det. Nej, va? You can't enter that word. Oh, men fan, nu förstör jag skämtet. Jag måste komma på ett bra namn. Okej, nu bestämmer jag då, va? Ja, nu är det din tur att bestämma var vi ska flyga någonstans. Jag ska gå till... Jag måste bara få upp Charizard här och kunna flyga. Du fyller också med Charizard. Ja. Vi går till Anistar City. Fan ligger det då? Till vänster? Vänster, längst bort. Vänster. Längst bort? Jaha, vänta. Där. Men vad fan, jag vill flyga. Vad sa du att den hette? Anistar City tror jag heter. Amistar? A-N-I-star. A-N-I-star. A-N-I-star.
Längst bort till vänster. Ja, höger menar jag. Så. Jaha, men vad fan. Och sen går du in i den här porten, du vet. Nu ska vi se, nu är jag här. Nu ska vi gå till... Ah, jag får inte gå... Nej! Fan! Va? Jag har inte klarat hela spelet än just, jag får inte gå in där. Jaha, okej. Okay. Goddammit! Du får gå till vänster. Okej, okay, då drar vi till vänster då, helt enkelt. Jag har klarat hela spelet innan, fast jag bara startar om spelet och ni drar. Ja, precis. Men vi... Ja, dra in i porten till vänster där då. Okej, nu är vi i snöland här. Är det snö? Ja, vi får i den här liten killen här. Det blir kul. Man kan hitta Pokémon här i snön. Ja, det kan man väl. Då går vi på honom då. Hej, Fetto. Ska vi se. Hur gör man? Ja, ah, just det, så. Ja, men det blir... Det blir kul med någon sorts is-Pokémon också, faktiskt. Ska vi se. Har du mött någon än? Nej, jag bara går runt. Fan, jag har inte heller mött någon. Kanske inte man kan. Jag är i alla fall inte nu. Jo, men jag... Jo, nu träffar jag. Ah, okej, okay, bra. Han heter Sven, faktiskt. Heter han Sven? Ja, han heter Sven. Han är jättetrevlig. Åh, nu möter jag också någon. Vi får vänta en regel till förresten. Vi får inte ändra attackerna. Nej. Vi fångar dem som de är. Så. För de är så perfekta som de redan är. Det är ju jättesnyggt här på kvällen i snön och massa granar i bakgrunden. I love it. In i de Sverige som det var för i tiden. Men det var snö på vintern. Ja, precis. Nu är det inte snö ens de senaste åren. Nej. Fan, det kommer bli svårt att fånga den här, tror jag. Den är fan i level 40. Jag har fångat den. Jag fångade mina på första försöket. Va? Jag använder quickball. Men... Jaha, men vad fan. Jag använder ultraball. Okej, okay, jag kan nickname det då. Bara, hur många år är de som tittar på dina videos? Så vi vet hur... Fula ord jag får använda. Använd vad du vill, jag bryr mig inte, det är min kanal. Jag tänkte skriva Filip är snygg, men... Och det hade ju varit sant. Yes! Filip. Nu fångar jag den. Jag har också en, fast man får inte flyga i snön, så vi måste gå ut i snön. Ah, okej. Okay. Oj, fan. Min levelades upp nu. Va? Det är... Fusk. skitsamma, de kommer levelas upp. Alltså de levelas ju upp när man fångar. Uh-huh. Om de är i låg level. Jag antar att din också levelades upp. Nej, jag attackerar inte ett piss ju. Nej, jag gjorde inte heller det. Va, vart lol? Men om man kastar pokeboll och fångar så levelas som, eller då får man ju experience points. Visst inte jag ens. Men okej, ja, vad vill du flyga nu? Jag ska bara döpa den. Alltså det måste vara jävla konstigt att spela in facecam på Pokémon egentligen. Alltså man kollar bara ner då. Kollar inte på publiken. Han bara kollar ner. Ja, man kan ju ha den på datorn som jag. Just det, man får ju sån där jävla... Vänta, kollar du på skärmen nu? På din... Ja, just nu kollar jag på skärmen för att micken är i vägen för min riktiga skärm. Kollar på, alltså, TV-skärmen? Eller vilken ju? Min datorskärm tittar jag på. Båda mina som jag har fångat har varit tjejer. Vänta, men vi har väl flyga nu. Min är en kille och en tjej. Så, nu är äntligen ute från den jävla skiten. Nu ska jag flyga. Okej, okay, var ska vi flyga nu? Vi flyger till Nangijal. Use fly. Nu ska vi se. Jag tycker väl att vi kan... Vi flyger... Santa Loon City. Okej, okay, och när vi kommer till Santa Loon så går vi bara rakt ner. Rakt ner, okej. Okay. Okej, här. Så i Route 3, eller? Jag kommer inte ihåg vad det stod, men antar det. Jag kan kolla för säkert skull. I Route 3, ja. Ja, jag har försökt fånga någonting här då. Det här bör vara lätt att fånga. Oh my god, jag älskar den här Pokémon. En sway. Shit, vilken level. Han är level 3, alltså det kommer bli svårt att fånga han. Ja, precis. Mm. Vilken utmaning. Oj, den vickade en gång. Nej, sen... jag har hänt två saker på Facebook. Fast nu borde inte jag kolla. Nej, det borde du inte. Nej. Vi håller ju på med en seriös fucking video här. Jag ska ju fan... Jag har kollat Twitter under tiden också. Jag fångade den och gissa vad. Den är också en tjej. Fan. Jag vet exakt vad jag vill gå då. Jag vill gå till... Pretty Town, vad det heter. Den där typ där fossilen här, du vet allting. Det i vänster hörnet. Och nu kan jag höger vänster. Är du säker? Ja. Okej, okay. Ambrett. Och sen så går vi ner då till stranden, du vet, genom den där akvariet, huset från det. Gå längst bort här på stranden.
Okej, vänta. Nu kommer jag till stranden. Nej, jag är inte riktigt till stranden. Nu är jag stranden. Alltså, jag tror inte det finns någonting här. Jag bara går... Åh, nu är vi i en helt annan stad. Oops, hej. Vänta, var ska vi vara? Nu är vi... Sorry. Vad vill du att jag går? Jag vill att du ska gå dit. Jag vill att du ska gå till nu Sill Age City. Jag ska gå dit av misstag nu. Okej, längst bort alltså. Okej, vad ska jag göra här då? Det var en bra fråga. Jag bara går runt och letar efter gräs, du vet. Ja, man kan fiska också annars. Om det jag har inget fiskesproblem. Jaha. Va? Men det finns gräs om du går ännu längre bort. Ja, okej, så vi går bara fram igen. Ja. Jag löser typ mig tre gånger för att slå. Men nej, vi går till safari. Nej, vi ska gå dit. Nej, nu ska vi gå dit. Nej, nu till blommorna. Fan, jag gillar inte den här som jag mötte. Och kissa var den är en tjej också. Alla det mina blir tjejer. Inte för att det spelar någon större roll egentligen. Men killar är alltid bättre, det vet man. Ja, det ska jag. Nej. Men jag tror att förut tror jag att det var så att tjejerna har högre defense och killarna har högre attack. Wow, sexistiskt alltså. Killarna ska alltid vara de starka. Fast det, just Pokémon X och Y är ganska så sexistiskt. Vet du inte hur spelet börjar? Nej, men... Om man är kille så börjar man i en blå säng. Om man är tjej så börjar man i en rosa säng. Damn. Jag stämmer också på att tjejer ska få mycket mer typ custom build typ på sina kläder. Okej. Så nästa ställe vi ska till är... Nu ska vi tänk se. Tänk hittar jag typ en legendar nu. Ja, hon mötte såhär Zapdos. Ja, typ det där. Man bara... Fuck you. Åh, det var något ställe jag tänkte på nyss. Det finns en snöstad. Har du kommit till den ens? Vilken? Snowbell City. Det är nästan längst till höger. Jag inte kommit till. Okej, fan. Då ska vi se. Vad kan vi ta då? Okej, staden längst upp kan vi ta. Lavere City. Japp. Okej, när vi har kommit fram hit så går vi direkt till höger. Yes, sir. Och så... Så tar vi helt enkelt gräset som kommer här ner, liksom. Okej, okay, ja, jag ser det, ja. We take this. Okej, okay, jag möter en redan. Det här är väldigt coolt. Oh shit, jag möter en horde. Ah, jag vet inte, men jag köper bara det. Jag vet inte fan vad jag gör med nya pengar. Jag köper typ art. Men... Art? Ja. Konst? Nej, men jag köper typ banners, du vet, sådana målade banners. Jaha, jag trodde du menade att du köper alltså riktig art. jag köper sådana riktiga tavlor här, typ sådana målade, liksom. Skit. Det hade varit kul. Men varför köper inte du egentligen? Det är så kul att ha. Tavlor? Nej, men vad fan. Typ en målad gubbe, typ dig målad passion. Jag vet inte fan. Jag har fans som gör det. Fan, du har fans som gör det. Jag har inte jag. Eller jag har haft två, tror jag, som har trött mig. De var inte precis talangfulla. Sorry. Okej, vad är det allra sista stället vi får fånga en Pokémon på? Det sista där är vi... Är vi... vi går till Camper Town. Det är vi först vid. Du vet hur fan det var. Kan vi inte ta någon annan? Vi har redan varit där. Jag vet fast det är på ett annat ställe nu. Okej. Då kör vi väl då. Där. Vi ska gå där, men du vet där breedingarna. Ja, vi går till vänster nu istället. Vilken möter jag? Oh my god, en shiny! Ja, precis. Jag lurar någon där. Ja, men seriöst, en horde igen. Alltså, jag tror att den här Pokémonen som jag möter nu, jag tror att den är väldigt dålig för mig. Fan. Jag tror jag möter samma. Tror du? Jag vill säga vilken är, fast jag får inte det. Nej, gör inte det. Det blir bara... Det blir spännande om du inte säger. Men fan vad dålig den är. Den kan inte attackera mig ens. Magikarp, eller? Nästan. Okej, jag tror det var inte den då. Alltså, men det är ju ingen... Det är ju ingen vattenpokémon och ingen fisk sådär, utan... Men den har samma attack som Magikarp. Har den splash? Den har splash. Men den kan ha en annan attack också där den helar upp sitt liv. Vänta, den har Tail Whip också. Fan, du kommer äga ut mig med den där. Ja, precis. Du kommer bara typ mer skada dig, kommer du bara typ heal upp dig igen. Och typ bara reta upp mig. Måste den bara fångas? Ja, det är bra. Nu så, nu har jag den. Då... Nu är jag redo. Då går vi helt enkelt till själva matchen.
Okej, så. Nu kör vi vår jävla fucking battle. Battle till the death. S2. Du kommer dö. Jag kommer han kraschar innan. Du kommer få din första bokstav. Nej, fan. Jag tror faktiskt inte på mina Pokémon. De är så jävla sämst. Så. Jag har redan inte mest med två av dem. För vi körde innan. Fast så kraschar Filip. Ja, mitt internet dog. Så du vet två av mina och jag vet två av dina. Men... Ja, och jag vet att det här gick dåligt förra gången. Så det får fortsätta gå dåligt helt enkelt. Se, ingenting skadade. Och så din jävla tackle. Die, Oliver. Die. Jaha, nu kan inte jag välja attack igen. Fan, men Filip, får du ta kraschen? Ja, så. Yes! Ja. Yes, krascha inte. Okej, okay, bra. Grattis, Filip. Du gjorde egentligen något rätt i ditt liv. Jag vet inte, jag gjorde ingenting. Gjorde bara till djur. Ja, nu kommer min Die Oliver dö. Jag dog. Jag dog. Jag dog. Inte du. Fast du sa Die Oliver. Om Die Oliver dör så dör jag. Ja, i och för sig. Fast nej. Okej, vem tar jag nu? Jag tar väl den där. Jag tar dig. Die. Fan, vilket kreativ namn du har. Åh, du har också samma hund. Okej, nu avslöjar jag min. Jag vet inte riktigt. Jag ska köra den här. Det blir nog bra. Åh nej. Det blir tjuligt och tant. Alltså vad dina tackles skadar mycket på mig. Ja fan, grym. Oh shit. Harshly fell, det är ju bra. Jag gör den igen. Tänk att jag äger ut alla dina Pokémon som är bara en av mina. Alltså om du gör det så då, det ska vara så pinsamt. Då kommer jag sluta spela Pokémon. Jag ber till gud att det händer. Alltså vet du inte, alltså på riktigt så är jag skitnervös just nu. Varför då? För att jag vill ja. Oh my god. Det är lugnt, Filip. Någon dag vinner du på något. Kanske när du möter Jakob. Jag hatar mitt liv. Jaha, vad nu då? Vad ska jag... Ja, dödar du på min första? Ja. Nej, okej, okay, det är bra. Okej, okay, vi ska se om den här kan göra någonting. Den här kan du bara röka. All stat changes was eliminated. Nej. Vad ska jag göra? Jag ser inte riktigt vilka attacker jag har. Den här kanske är bra. Fan vet jag. Jag vet inte ens vad du har för typ. Oh, damn! Jag hatar det här. Jag är så jävla grym. Nej, du hade tur som fångade den där jäveln. Ja! Yes! Jag skulle inte... Jag var glad just nu. Jag skulle inte ha hittat på de här reglerna. Att vi skulle gå runt och fånga några jävla skit. Det är så jävla skönt, jag älskar detta. Du har inte tagit någon piss av min Pokémon, jag har tre av dina. Fan! Fan? Alltså min enda chans är typ att... Filip, kom igen! Min enda chans är typ att försöka få dig att falla i attack så jävla mycket som möjligt och kanske råka bli kär i min. Alltså det är så jävla kul. Alltså... Vi kan redan börja säga hej då på säsonget, ju. Alltså, käften! Alltså det är inte klokt vad lite det skadar på dig. Jag är så jävla grym på Pokémon. Alltså alla grym, dessa. Men du hade tur. Nej. Eller så har du fuskat och tagit andra Pokémon som du inte har fångat. Jag är inte. Jo. Varför skulle jag fan en jävla hund? Alltså det här är helt sjukt. Varför skulle jag ha en jävla blomma egentligen? Yes. Det här är helt sjukt. Alltså säsong ett. Vilket jävla... Fan. Vilket... Välj attack! Alltså, jag... Vilket jävla fiasko! Alltså det skadar ingenting på dig! Vad fan, baby! Vad fan! Okej, visst, du har vunnit säsong 1. Men eftersom att den här videon blev väldigt kort...
Så jag tycker att vi kommer, jag tycker att vi kör med våra riktiga Pokémon efter. Ja, fast det räknas inte då. Nej, då. Nej, bara som att show up att jag fan äger dig egentligen. Alltså, det här är helt din börjar få lite liv nu, fast nu dog min. Filip, det var en bra säsong. Alltså, var det där den första du fångade? Ja. Det är helt otroligt, du behövde inte ens någon annan. Ja, det passar bra det namnet. Ja just det, nu är den som hade Splash. Ja, jag har ju Synthesis, men den hela mig bara. Jag fick inte visa världen mina bra namn ju. Nej. Byt in några nu då. Jag kan ändå inte ens skada dig med den här, tror jag. Nej, men jag vill bara äga ut med en enda Pokémon för jag är ännu mer förnedrad. Jag kan inte skada dig. Jag har redan förlorat. Jag kan inte skada dig med den här Pokémonen. Går dö. Det här var en dålig idé. Jag skulle inte... Fan. Men sluta heala dig, det är bara jobbigt. Jag måste göra någonting. Ja, vad fan? Du har redan förlorat. Det kan bara inte gå dö. Jag tänker heala mig ända tills jag inte kan nog mer. Oh my god, Filip. Du är bara så tråkig nu. Jag har ändå bara typ 2 moves av den här kvar. Filip, fattar du för nere du gjorde det till? Jag vill helst glömma bort säsongen. Du typ inte laddade upp det nu, du bara skit i det. Bara, nej! Alltså, det är helt otroligt att du vann med 5-0. Alltså, det här är inte klokt. Alltså... Jag bara ägde ut, det var allting vi har gjort. Jo, fast det här, just den här videon har varit mest tur. Egentligen. Ja, jag har haft så extremt tur på den här videon. Och nu kan jag inte hela mig själv någon mer. Får jag väl använda Splash då? Fan, mycket. Alltså, det är helt otroligt. Nu splashar jag mig själv till döds. Det är så jävla... Oh my god. Det finns ingen heder i att ha Splash som sista attack. Och bara kunna göra så här. Det här blir bara mer förnedrande för varje sekund. Jag har Tail Whip, men det gör mig inte någon skillnad direkt. Så du har den fortsatt nu? Va? Det här, nästa attack jag gör mot dig kommer vara den sista attacken i säsongen. Ja, grattis. Tack. Jag är mästaren! Varsågod, där vann du. Yes! Jag känner mig stolt. Kuken! Kolla hur många Pokémon jag har kvar. Du hade alla... Alltså, det är helt otroligt. Jag känner mig så grym just nu. Sug. Sug vad? Okej, men nu ska vi... fixa. Vänta, du gör något tal till mig först. Hallå, du måste tala. Vad ska jag säga? Vad kul att ha dig med. Nej. Fan. Egentligen inte, men du bara typ tycker att jobbet att förlora allting. Jag trodde väl inte att jag skulle förlora så här mycket. Särskilt inte på Pokémon. Men du hade tur som fick den där jävla förflor. Det var inte tur, jag var grym. Hur kan du vara grym när du bara är på chans? Ja, det roliga är, jag använder bara tackle. Käften! du hade bytt upp på din kanal ju. Att du är Pokémon. Du är grym på Pokémon ju med din Nuzlocke. Jag har inte byggt upp alls att jag är grym på Pokémon. Alla bara, fan vad du är dålig. Men vänta, okej, klick på will you quit? Yes, I will quit. Jag kan bara hämta mina nya Pokémon nu. Ja, nu hämtar vi våra riktiga fucking Pokémon. Det här är inte mitt riktiga team. Jag bara tog dem för det här är tråkigt. Nu kör vi! För mitt riktiga team, det är ju Pokémon Omega Ruby nu. Ja, okej. Men nu är det dags. Nu ska vi visa vad vi på riktigt går för. Jag kommer bli Pokémon-mästare! Nej, du kan inte klara mig. Jag ägde ut dig förra gången. Ja, men du hade tur! Fortfarande! Okej, nu jävlar. Charizard, visa vad du går för. Du ska fan få spö nu. Du ska få spö Extromens. Var kommer det egentligen Extromens ifrån? Var fick du det ifrån? Jag vet inte fan. Vad fan? Varför fick du fel vint ifrån? Tur att jag inte använde en Earth Fire-attack.
Vad jag fick Filip Winter ifrån, ja, jag hette så när jag föddes. Fan, jag har ju ingen som är bra mot vatten. Åh, ska jag förlora det här också? Okej, vi tar dig. Jag litar på min absoluta favorit Pokémon nu. Jävlar, vilken snygg tjej. Ja, Sylveon är... Åh nej, du blir Mega Blastoise. Get wrecked! Jag tror att det här kommer bli svårt. Water Pulse, jaha. Det är väl ingen bra attack. Good enough, I guess. Men... jag får väl helt enkelt använda... använda den här. Jag vet inte fan vad som är bra med detta. Jag testar den här bara för YOLO. Alltså, jag har inget riktigt team egentligen. Ja, den tog jättemycket. Det var bra. Bra jobbat, Oliver. Oh shit, Moonblast. Oh fuck me. Oh fuck me. Det var helt okej. Draining Kiss får jag göra nu. Nu avslöjar jag, men skitsamma. Kom igen, Sylveon, bra. Nej, inte. Oh fuck. Kom igen, håll i dig. Oh, yes. Okej, bort med dig. Eller nej, förresten, Sylveon, jag kommer låta dig dö. Så att ingen annan blir skadad. Eller, pröva Draining Kiss, snälla, var först. Åh, oh, Water Pulse igen, okej. Alltså, Solveig. Vad säger du nu om jag är ut alla en Pokémon som är bara Blastoise? Alltså, om det skulle ändra, vad skulle du säga då? Jag kommer fan inte klippa med det här om du vinner igen. Det är alldeles för pinsamt. Va, är det en shiny? Jag ser inte ens det. Ja, det är en shiny. Men den ser typ inte annorlunda ut. Nej. Nej, vad gjorde jag nu? Would you like to know? Thanks. Jag vet inte riktigt vad som är bra. För jag har inte lagt in några egna attacker på den här. Men jag antar att vi tar den där. Åh, oh, du använder en Mega Evolution. Oh yeah. Sepp. Oh yeah. Sludge Wave. Ja, jag fick börja. Snälla, vad bra. Hey. Yes! God damn it. Get men... wrecked in your anus. Det är inte snällt sagt. Jo. Jag vet ju fan vilken jag ska ta. YOLO, mate! Typhlosion. Again, really? Okej, jag kör samma. Nu jävlar ska du få ett spö. Kom igen, det är nu det vänder för mig. Eller kanske inte. Hjälp! Oh, shit. Burn yes! Också. Alltså, fan vad tur man kan ha. Vad tur! Det är ju inte alltid man blir burned direkt. Kom igen, snälla, var först med att attackera nu. Då blir jag så jävla glad, snälla. Snälla. Yes! Nej, alltså. Ja. Bra jobbat ändå, Gengar. Bra jobbat. Hej då, Gengar! Alltså, jag blir så ledsen. Du har turen på din sida också, det är det. Nej! Beep, erkänn vad du är sämst! Jag är bra. Oh, fuck. Är det bra? Kom igen nu, Blastoise, jag litar på dig. Jag antar att du kommer... Hej då! Jag visste att du skulle göra så. Hej då! Jag hoppas att det... Meganium? Åh nej, vad? Fuck. Get wrecked! Tack för att du vattnade mig. Ja, jag får väl byta igen då. Helt enkelt. För du är så jävla taskig. Vad fan? Det här är intens. Fenig. Fast inte lika intens som förra gången. För då var jag bara, fan, jag måste vinna. Det där bör ju inte skada någonting. Men du kommer byta igen. Japp. Sticker vi till denna. Ja, oh, vänta. Vad tar du in nu? Ja, oh, såklart. Tada! Ändå lite grann. Goddammit. Okej, okay. Let's do kom igen, this. Jag kom igen. Fanny, come back. Fan, right now.
You're in charge, Ampharos. Åh, oh, det är den lilla elefanten. Elefant? I don't think it's an elephant. Maybe it, you maybe don't know. Yes! Du bytte inte ut honom. Men jag tänker inte fega som dig. Die. Die, potato. Jag visste att du skulle dö. Ägg, mannen. Jag vet inte vad jag håller på med. Typhlosion. Well. Jag vet inte vad som är bra. Typhlosion, it's time to die. Men varför får du börja? För jag är grym! Det är ju helt... Get wrecked! Du har sån tur. Jag har tur! Alltså, all ditt livs tur har samlats i en och samma dag. Så du kör allt just nu. Okej, okay. Let's kill you now. Oh, hey, så byter väl du ut? Hejdå! Jag tror jag sticker nu. Ja, det är bra. Hejdå! Hejdå! Hej, jag vet hur du kommer använda. Oh, fuck. Åh, oh, nej! Jaha, jag trodde du skulle tänka andra Earthquake. Jag har inte den på Blastoise. Men, ja, vi sticker igen då. Hejdå! Ja, visst. Do what you gotta do! Jag vet inte. Hur många har du dött? Den tre stycken har du dött. Hur många är du? Nej, du har... mina vattentyper är döda! Har du två som är döda? Två, ja. Ja, det är väl dags att göra en tredje snart då. Ja, jag har ingen vattentyp så... Vad har jag? Fan, förlora. Yes! Kom igen nu! Välj! Ja, okej. Okay. Ja. Det där tog jättemycket. Fan, jag skulle ha använt en eld. Dö med löv! Ha, ägd. Fan. Okej, 3-3! Fan, Filip, fan. Nu är det lika, fast det är en av mina Pokémon har så jävla lite liv bara. Men jag förlitar mig på att... Jag förlitar mig på att Charizard klarar det här åt mig. Åh oh, nej, skojar du med mig? Okej. Okay. Vi får väl testa någonting här nu då. Dragon Rage. Not too shabby. Jag antar att du också kommer använda Fly. Smart idé. Tack för din... Ja, men vad fan! Tackar, Filip, för den idén. Now we're gonna get wrecked. Oh, fuck you. Dags för vatten. Jag hoppas inte jag dör nu bara. Nej, ah, bra. Tog inte det. Jag tänker stå kvar för jag är modig. Jaså? Det var ju bara dumt. Fast du har ju i och för sig kanske ingen annan som kan... Ja, men vad fan! Snacka om tur! Vad tur? Att du kunde undvika den. Vad tur? Fast den är ganska dålig på att träffa i och för sig. Vadå tur? Okej, äntligen. Så. Dö, snälla Charizard. Bra. Nu chillar jag en till. Har du en till Charizard? Nej, jag har en till L-typ. Ja, Typhlosion. Nej, jag har en till. Ännu en till? Och jag har två kvar nu. Nej! Snälla Blastoise, överlev det här. Jag vet att du kan... Yes! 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 Oh my god! Ska jag inte ha en till vattentyp? Du har ingen till vattentyp, för att snälla säga det. Alltså, Charizard, klara det här, för fan. Snälla, kan Typhlosion dö nu? Nej, dö den. Yeah, den dog va? Ja! God damn it! Vad nervös jag blir. Okej, okay, det här är den sista. Nej, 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 nej! Nej, Filip, snälla, jag ber till Gud! Fan, Filip! Kan inte jag bara gå och försvinna? Jag glömde bort att det var super effektiv. Dö inte. Åh nej, åh nej, åh nej. Nej. Yes. Okej. Okay. Nej, jag tog fel attack. Jag tog fel attack. Nej. Nej. Ja.
Hej. Ja. Hej. Fan vad skönt att vinna. Hej. Första gången, men hej. Jag får ju tyvärr inga poäng för det. Tack. Tack för en god match. Det var en tight match. Det var en väldigt tight match ändå. Men jag vann. Men jag vann innan. Och det är det som räknas. Tyvärr. Tack för att ni har tittat på första säsongen av Bränd. Det blev tyvärr bara 3 videor eftersom att jag sög för mycket. Ja. Men ni, ja, skriv i kommentarerna vem ni vill att jag ska möta nästa gång. Och vilka spel ni vill att jag ska spela med denna person. Så då blir det kul. Vi ses i nästa säsong, så får vi hoppas att jag får in en bokstav på min motståndare då. Och så glömmer vi säsong 1, okej? Okay? Nej, det var en bra säsong. Den var hemsk. Nej, det hej, var... hej då allihopa. Ja, nu blev det communication error. Nej, vänta, du kanske... Nej, jag stängde av. Ah, okej. Okay. Hej då. Hej då allihopa. Sug min röv. Boys and girls!